Tjena på er, Tim det var Froleman här. Välkomna tillbaka till en ny FC24-video. Idag har vi massa saker att göra, även om vi är i laget just nu så ska vi in i andra delar av spelet och kika lite på vad som har hänt sedan igår. Men först och främst så tack så jättemycket till all feedback på gårdagens video. Det var jättemånga som tummade upp den, så fortsätt med det. Det var många nya som prenumererade, så välkomna till kanalen. Och, även idag då, så har vi en kommentar. Vi har då från Marre4454 som skriver ”Gör Madison, testa hans SBC och berätta hur han är”. Och Marre, vet du vad vi ska göra idag? Jo, kolla här. Vi ska göra precis det du sa, vi ska göra precis det du sa, eller ja rättare sagt vi har redan gjort precis det du sa. Jag kunde inte hålla mig igår kväll, jag gjorde James Madison, jag har inte testat honom än. Så istället för att berätta hur han är, så ska vi live idag testa hur James Madison är. Och, alltså så här, han har four star four star han har fem spelstilar, så det är alltid något. Målskytte också, fasta situationer. Mm, det kan vara lite extra kul att få en bra frisparksskytt där. Men i övrigt så är det, inte ett, det är inget superkort och det förväntar man inte att det ska vara. Det är liksom spelets första Premier League, Player of the Month. Men det är ett specialkort och det är kul att ha och vi ska försöka bygga ett litet lag runt honom idag som även kanske, inte vet jag, kanske lever hela vägen till Weekend League. Vi får se. Men jag menar, det är en bit fram i tiden. Däremot så har det ju hänt mycket kul i målsättningar. Jag snackade om igår att såhär, om jag får feeling så kommer jag vara klar med 84, det här playerpicket då, via promon som är just nu och jag och kan satte mig igår. Vi gjorde då Friendlies, Tips till de som vill göra det är att göra det i friendlies, En gör mål, den andra lämnar och så får man en vinst och så gör man så lite om vartannat. Jag såg dock en kommentar på på min video om att det var en spelare som hade blivit softbannad av att göra på det sättet. Jag tror inte det funkar så. Men eh, det hade den i alla fall. Eh, vi har också här ska vi se, 10, okej okay, vi får välja 10 sällsynta 83+, plus eller 5 sällsynta spelare 84+. Plus. Jag vill hellre gå för high-rated, för jag menar handelsspärrade, det, det är ändå lite kul att se om vi kan picka någonting bra där. Live däremot, kolla här nu. Nike med Ready. Vi kan hämta allting i klubben, det här ska bli kul på riktigt. Vi har ett spelarval, två sällsynta gudspelare 85+, plus. två sällsynta gudspelare 80+, plus. två sällsynta spelare, 81+, plus. och ett guldpaket, premium jumbo. Så vi har ju Pax. Så det både räcker och blir över här, men en av fem Nike Mad Ready lån. Alexia Putellas får det väl bli i så fall. Vi har redan Sam Kerr som har ett gäng matcher kvar, men Alexia Putellas måste man väl ändå ta här. Van Dijk kan ju dock gå in... Nej, det är klart vi måste ha Putellas. Ska vara helt brutalt bra i spelet. Oh vänta, det kommer något nytt här, vad är det här? Vinn en match i valfritt med teamspelläge när du minst en Nike Mad Ready-spelare. Scholes. och sen får man ett guldpaket premium. En ikon, on re 10 matcher. Roberto Carlos i 11 matcher och sen får man Ronaldinho för 11 matcher. Det är faktiskt kul Jag har inte heller börjat pilla på den här än, så det måste jag också göra under veckan. Alltså det är så sjukt mycket content att göra och så sjukt mycket matcher att spela i och med att man också vill ta sig till ta sig till Weekend League. har mer att hämta här? Det har vi där, ska vi se. 10 Rivals-vinster. Vad ligger det och väntar då? då? 82 plus handelsspärrat. Alltså det blir lite Pax idag också! Det är trevligt ändå att jag sitter och lirar lite utanför och så bara får ni komma till de göttigheterna helt enkelt. Det är väl inte så dumt för, för er evolutioner? Kolla här, jag tror också vi har gjort klart. Ska vi se, mina evolutioner. Nej, vi är inte riktigt klara. Vi behöver då vinna två stycken matcher till med två målsmarginal. då är Tarkovsky klar där, då kan vi plocka bort han från laget också. För Visst, 70 pays, han får ju upp ett decent kort, men jag tror inte det kommer vara tillräckligt för att jag vill spela med honom till exempel till helgen och sånt där. Men vadå, alltså i butiken nu, det ligger ju då promopacks och sånt där ute, om det var 25k, 45k grejer, men nu har vi ändå lite grann här att kunna, kunna öppna. Även om jag inte tror något direkt på de här små packen naturligtvis. Det brukar inte vara någonting därifrån. Men vi har ju ett par i slutet här som ska vara, vara rätt nice. Oh, de var tradeable. Vi kanske skulle ha snabbsålt det för att få lite coins. Sen, sen ska vi kika på mitt lag också. För det... Är det han, Tradeable? För det finns saker i laget som vi behöver... Oh! USA, mittback. Jag har ju dålig... San Diego, okej. Okay. Vad, vad är det för lirare i San Diego? Det är en unrare, okej, okay, 80 rated Girma. Men när man får upp USA mer så kan man ju bli peppad för det finns ju då några riktigt bra lirare i, i damligan där borta. Okej, guldpaket premium jumbo, litet guldspelarpaket, sällsynta 82+, 85+, 80+, 81+, 84+. Hallå, det, det händer ju grejer här. Vi börjar med det här, litet guldspelarpaket. Det, det har man ju låga förväntningar på om man säger så. Portugal, CM, Manchester City, är det igen? Är det back-to-back -back två dagar i rad? Är det sant? Kolla! Nej, det var det inte alls. Det var på Mattias Nunez. ball, trade ball. Alltså, han gick ju ändå för lite. Vi tjongar ut Nunez på, på Frieder och så snabbt snabbsäljer vi resten. Nej, de är alla är untradeable, ja. Okej, okay. eh, 80 plus, två stycken. Vi kollar den då, ska vi se. Kommer ändå då, ge oss någonting. Spanien, mittback. har vi då? Barcelona, mittback Spanien. Det är Inigo Martinez, 82 ratad. Så, nu har vi några stycken packs till. Vi får helt enkelt hoppas på att det blir riktigt, riktigt bra spelare i och med att alla är untradeable. 82 plus igen. En spelare bara. Då ska man ju... Det, det ska ju mycket till om det ska vara någonting här. Bayer Leverkusen, Spanior, vänster Okej, okay, det är ändå Grimaldo ju! <laughs> det är så roligt att jag bara säger Spanior, Bayer Leverkusen och så är det ändå Grimaldo. Hoppas han är untradeable, min andra. Yeah, Okej, okay, guldpaket premium jumbo. Sen har vi då 81 plus, 84 plus, 85 plus. Vi kör 81 först då, och så tar vi premium jumbo sen. Eh, Spanien igen. CM Tiago Bara en gissning. Okej, okay, vem är... Är det typ Pedri? Det är Gavi. Så nu tar vi det här lite större paket. Guldpaket premium jumbo. 24 kort, sju sällsynta. Kom igen då. Tyskland. CM Gündogan. Nej, det är det inte. CM ifrån Dortmund. Eh, det är eh, en Mecka kommer inte att vara värd jota, men det spelar ingen roll. Alla de här kommer ju bara gå till klubben ändå i och med att de har trade tradeable. Okej, så nu har vi nu har vi de roliga packen kvar. Det är 85 plus och 84 plus. Det är två stycken 85er där och fyra åttiofyror. Börja med 84an, Vi gör det. 3, 2, 1, go. Kom igen då, skicka in någonting kul in i min klubb nu. Ge mig någonting kul. England, högerback Kyle Walker var sick. Nej, det är inte Kyle Walker. Okej, vänta. Högerback, det måste vara okej, det är brons. Brons, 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 men det är walkout kanske? Jag kommer fortfarande inte riktigt ihåg hur man ser dubbel walkout. Det kommer en till där. Vem är det här då? Det är Köbel! Vi packar Köbel! Vänta, kö... jag vet att det är Untradable, men i och med att jag har tyska spelare så går ju han ändå för en del. Jag ska se här. Ja, Kobel. Ja, kobel kobel kobel. Gregor Kobel går för 85 000 coins! Du kan spela med Kobel Och Jack Grealish, Ramsdale och Fishlock. Alltså, det är ett bra pack! Det är ju, men det, det går in i SPC och det kanske ger oss ett steg närmare att göra Kevin De Bruyne ändå. Vi får se. Om vi två 85 plus, jag menar får vi ingen till startvillan här så är det samma sak där. Det går in i SPC. -er. Frågan om man vill köra, ja, vi får se. Okej, 3, 2, det gick, gjorde tur att göra så. Så vi gör så igen. 3, 2, 1, kör. Ska vi se då. 85 plusen jag vet fortfarande inte riktigt. Okej, okay. Robertson är det inte. Arsenal, mittfältare Skottland. Okej. Okay. Och brons igen. Uh, då får vi avsluta sortera senare för det är för högt ratat att inte avsluta sortera senare på. Okej, så lite har vi inte haft sen tidigare. Mitt lag är ju så här, Weekend League är ju runt hörnet och det kommer på fredag och just nu så går ju priserna uppåt på spelare men det är många som tror att spelarpriserna kommer börja dala lite grann och framförallt sen, ju riktigt nära Weekend League, när många också får spelet, så kommer priserna störtdyka för jättemånga får spelet, det blir mer packsen som öppnas och mer spelare in på marknaden och så vidare och så vidare. Så om vi ska passa på att försöka sälja lite grann Och Kolla här, jag har ju testat Bayern Münchens mittfältslås om man säger så. Jag har ju kört till och med trippen här nu. Men Goretzka är fortsatt dyr. Alltså, vi pratade om det redan igår liksom och han har ju behållit sitt pris. Han har ju verkligen det. Han går för 74 000 coins om det är just nu. Det är mycket coins att ha på en spelare när vi redan har två andra bra mittfältare här, så min tanke är att skicka honom till eh, transferlistan där och sen då köra in, som vi nu har satt redan på reserverna då, James Madison. Och, och försöka spela honom, och testa honom lite grann idag i alla fall, bara för att det är kul. Och då är fronten klar för mig. Sen är det lite skillnader som då kommer göras när det kommer så här. Så Nick Pope, svin nice, eh, på alla möjliga sätt. Det kan vara så att vi måste ha kvar honom, vi får se. Vi, vi lägger han på bänken så länge. Men annars så tänker jag nämligen så här, att jag vill göra lite skillnader i försvaret och jag vill testa en, en lite upphypad spelare. Men det är Mickey van der Ven ifrån Spurs. Han får ju också extra länk till till Madison. Så jag tycker det verkar lite kul och sen sen här har jag varit lite i valet eller kvalet. Ska man gå för? Ska man gå för Uppa eller ska man gå för för Kim? Men jag, jag tror ändå jag kanske landar i uppa Micano. Han har också franska. Jag ska se har jag det är ju också det franska länken där någonstans så kanske han är lite mer användbar och sen på på vänsterbacken då. Så vill, skulle jag vilja testa och se hur bra han är även i år. Eh, Alfonso Davis, 83 rated. Och han går ungefär för lika mycket som Goretzka gör till exempel. Det här är någonting jag skulle kunna ha råd med. Kolla här, alla är på... Inte på full kemi, vänta. Nu så, nu fick Beard här, fick då Premier League istället. Och nu är alla på full kemi. Så det här funderar jag på om vi ska ta och köpa nu faktiskt. Sälja Goretzka, eh, sälja typ här Oberdorf som är tradable. som bara liksom... Kan gå in. Jag tycker det som är tråkigt med det här är att jag har inga damspelare. Jag tycker det är kul att lira med de korten. De är nya och de är spännande att lira med liksom. Och det, det är tekniska, duktiga spelare. Men som det är just nu så är det här en hybrid med bara herrspelare. Lite tråkigt, samtidigt är den bra. Så kommer det bli. Vi kommer lista lite andra nu också. De kommer ju inte gå för mer sen tror jag i alla fall. Um, så ödegård där listar vi också ut. I och med att vi får så pass mycket untradable spelare, så tycker jag typ det är värt att lista ut dem uh, nu. Jag vet att en del är ju väldigt, väldigt billiga, så man hade nästan lika gärna kunnat spara dem till Fodder i princip. Uh, frågan är, ja typ, alltså så här. Uh, det är nästan så vi kan spara Tony Kroos som Fodder alltså. Köpt för 48 000 coins, han har gjort ett jättebra i klubben, det är ett svinbra kort. Men, i och med att jag har haft så tur och uh, fått dubbla Bayern München untradables där liksom så kommer vi tjonga ut honom för 73 000 hoppas att det är någon som plockar honom. Det hade varit kul att få honom såld där. Vi har 89 000 coins redan nu, så vi har ju just nu, som det är faktiskt redan, råd med Alfonso Davis. Så låt oss... Eller vänta, jag ska bara kolla en Alltså, Grimaldo är väl inte tillräckligt bra? Han är väl inte tillräckligt bra, Grimaldo. Ja, vi börjar med de andra I fall då, ifall det är så att vi inte... Okej, okay. Upa för 25 verkar, kan jag säga, sälja väldigt mycket. Nu fick vi med ankare på också. Kanon ju. Det kanske, jag vet inte om det är det man vill ha, men... Han skickar vi där och... Eh, brons får vi sortera senare Okej, okay, så man kunde ändå plocka in det. Så ni ser, nu har vi 333 000 coins kvar. Okej, okay. Goresca sålde 477k. Mycket bra, mycket bra. Va? Frågan är, man ska ju inte köpa för mycket spelare nu heller. Frågan är... Ska vi... Ah, vad svårt! Vet ni vad? Jag funderar på om vi ska hålla oss på Alfonso Davis, i och med att vi hade ändå så tur och fick Grimaldo som är decent. så kanske vi ska... Vi kanske bara ska hålla oss på... På att köpa in lite nya mittbackar här. Eh, han ska gå för någonstans här ju, eller hur? Mickey van der eh, 17 2 17,2,50. Det är 78 rating, det är mycket för en 78 rated spelare. Men det är ett kul kort att testa, jag vill se hur han hur han är. Han kommer ju dyka i pris till helgen i och med att det är så lågt ratat. Så förmodligen kommer han inte vara värd lika mycket, men om man kollar då på min trupp som den är just nu. Frågan är, ska vi spela Grimaldo då? En liten stund, idag i alla fall, så får det väl ni kommentera. Är Alfonso Davis värd nu, eller ska jag vänta med honom? Eh, eller är det så att jag inte alls ska gå på Alfonso Davis överhuvudtaget? Det kanske ska vara så rent av. inte vet jag. Men vi har haft väldigt, väldigt tur i alla fall med våra tradeables som det är just nu. Musiala, Kimmich, eh, Köbel och, och så Grimaldo Men det här är ju faktiskt ett fullt lag och som taktiken ser ut nu så testar jag lite annorlunda faktiskt. Kolla vi spelar den nya 4-2-1-3, den här fanns ju inte ens förra året. Vi spelar Musiala just nu som CDM tillsammans med Kimmich. Han vill man egentligen ha högre upp i banan, men Madison, i att vi ska testa honom då, sätter vi honom som Cam och så Danjuma, Diaby, Adyemi. Eh, här har ni anvisningar om ni vill kopiera på något sätt. Det är inget speciellt överhuvudtaget just nu. Det är väldigt, väldigt mycket standard. Även på balanserat här. Det är egentligen bara direkta passningar och sen lite, lite mer i bredd. Annars så håller vi oss väldigt, väldigt standard. Och som ni ser så är vi också uppe i division 7 nu, så vi tar oss uppåt då. Um... Jag har haft lite problem, det ska jag helt ärlig att säga, jag har haft lite problem med division 7. Jag spelade några matcher igår efter vi spelade in videon och fick faktiskt stryk ett par matcher. Jag har också börjat spela med de här kitten istället. Bara för just nu, tills jag bestämmer mig vilket kit jag vill ha som är lite roligare. Så har ni kul idéer på kit och sånt där så skriv också dem i kommentarerna. Än en gång, jag vill ju att ni ska vara så delaktiga i de här klippen som det bara går och skriva kommentarer, tumma upp, bli en del av Team GG. Det är Kevin De Bruyne, vad kul! Och Darwin i Evolutions också, okej! Okay. Det här är ett intressant lag. Så, jag har också bytt kameravinkel, vi får se. Det är tele rakt upp och ner nu. Tele med noll i zoom. Vi får se om vi, vi vänjer oss vid det här. Det, det är bara för att testa någonting nytt liksom. Kommer vara... det kommer, vara, oh, jösses, det kommer vara lite ovanligt i början. Så alltså, det, det, det är ju en sak som är säker. Jag ser ju absolut ingenting när Kevin De tar ett avslut i ribban! Men som sagt. Det är, det är lite ovan, ovant nu liksom. Danjuma dock, i ett bra läge. I ett bra läge. Diaby! Han missar mål, du skämtar! Okej, okay, Diaby. Nu då. Madison! Madison gör mål! I sin debut Ja, James Madison mål efter 10 minuter, det är dunderflax! Men vad gör det? Han, han skulle ju, en trivela därifrån. Kommer ändå igenom Och vi leder den här matchen. Diaby på kanten. Och han väljer att steppa. Och då Danjuma och det är straff! Det är blå straff. Van Dijk fäller. Van Dijk fäller. Och vi har möjlighet att göra 2-0. Jag ska gissa då att James Madison även på straffar är okej. Okay. Men Danjuma är faktiskt ännu bättre. ja, då kör vi på den då. Alltså, grejen är, skjuter jag upp till höger nu så kommer du inte nå den. Så är det ju. Danjuma... gör 2-0. Ja, oh, det är en fin pass. Det är en fin pass, det är ett snyggt mål. Det är reducerat från motståndaren, han får igenom den till en kunko där. Eh, väldigt, väldigt fint måste jag säga. Okej, okay. du tänker så du. Då gör vi så här då istället. Kolla nu. Den här går in. Den går in! <laughs> Halvtid då, vad säger vi om första 45 för James Madison som har haft en kanonsäsong ens länge i, i Spurs. Eh, Okej okay på bollen, jag har inte hunnit testa honom allt för mycket. Vi får se om det kan hända lite mer i andra halvlek. Oh no! Är det kick off -glid? Funkar den i... Nej men du skämtar! Funkar den i... Att de inte löser som? Fin boll. Danjuma nu. Danjuma nu. Danjuma där. Kimmich är återigen högt upp i banan, men han gör mål! Han gör 3-2 i 72 minuten. Jag fattar inte varför, jag, varför Joshua följer hela tiden. Jo, det är för att jag inte... Ja. Nu förstår jag. Jag spelar fortfarande 4-3-3, jag har inte ens ändrat till custom jag var så pepp på att testa Madison. Bra! Nej, nej, nej! Satsar. Åh, oh, det är du går bort dig så brutalt. Åh, oh, jösses! Morgan, Ruggit snabbt där, men vi löser rundan den. Hallå! Du måste kunna slå en pass! Du måste kunna slå en pass. Ah. Vi får inte med oss något mer än oavgjort. Surt ändå! Det, det, det var ju... Ja, det var, klart det var en duktig motståndare. Alltså det fanns också... Oh men det är ändå... Oh, varför slår han så alltså då? Var det fan de som slog den sista passen? Det är ju en snabb cover-up, men är han ens Kevin De Bruyne där eller är det så att det är en dundermarkering av AI'n? Ska vi se i match två så har vi alltså en svensk motståndare gissar jag, eller så är det någon som bara hittat Degerfors logga och bara det är min logga. Håland, en &ampplpp -ku. Neymar till bröd. Kommer jag få tacka för mig den här matchen innan den har startat eller vad är det som händer? Nu ska vi inte heller glömma att spela 4-2-1-3. VA? Blir det straff? Alltså EA har riggat. Rött kort för vad? För vad? Vad hade jag rött kort för där? Är det här en som han lägger i mitten? Ja det gör han inte. Åh vad hade jag rött kort för där? Oh no, oh no, det är 2-0. Det här är ju över redan alltså. Det är över redan. Det är tack och godnatt. Alltså jag tar bara den Här ska vi se, vad får han rött kort för då? Jag måste se vad han får rött kort för. Det kommer komma nu. Är det här rött kort? Hur är det rött kort? Det där kommer jag gå raka vägen in och plocka bort genom Scallbatters, givetvis, den avstängningen där. James Madison då, han var ju nice, eller hur? Nej då, han kan säkert vara jättenice, vi har inte hunnit spela så mycket med honom. På med kemistil ska jag också på den gubben. Precis som att jag ska på med kemistil på flera av de här spelarna här. Ytterbackarna till exempel har jag inga, vi har fortfarande ingen på frimpong. Vill tjonga på lite där nu så att det blir lite mer stuff. Men i alla fall, jag tycker vi lägger ner för idag. Jag spelar vidare och så hörs vi imorgon igen. Och som sagt, glöm inte att kommentera någon skoj, glöm inte att tumma upp videon och glöm inte att såklart att prenumerera om ni är nya på kanalen. Tack så mycket, ha det gott på er och på återseende, tja!